Hej och varmt till en ny 90GQ-video. Och om jag låter lite annorlunda så är det för att jag har en ny mikrofon och sådant. Så om ni inte såg typ min video för några dagar sedan, så sa jag att jag har köpt nya prylar, nya ljudprylar. Och min gamla mikrofon, alltså den funkade bra, förutom att den glappade massor. Så hela tiden så vet man aldrig liksom om den faktiskt spelar in eller inte, för att den är väldigt liksom instabil. Så yes, jag vet inte riktigt vad jag gör just nu. Men jag har jobbat här lite grann i alla fall. Och just det, mikrofonen är inte riktigt uppsatt än. Så att just nu har jag liksom, jag har bara gjort lite grann. Alltså det här är antagligen inte så den kommer låta när jag har fixat ihop den ännu mer. Jag har fortfarande massor att så här leka runt med och testa runt med dessa grejer. Jag har ju jag har någonting liknande av vad Marcus har, fast en mindre del liksom, typ som softis helt enkelt. Herregud, hur mycket monster det är här. Så ja, och för softis liksom så tog det flera veckor för han att få den perfekta liksom perfekta ljudet som hans mål var. Så yes, och jag behöver fortfarande en till kabel, för de glömde skicka med en kabel, så jag är tvungen att köpa en till kabel för att kunna använda en till liten grej på min ljudgrej. Grej. Okej. Okay. Så jag har gjort lyckan här i alla fall. Jag behöver lillöv och sen kan vi hugga ner detta trädet. Jag behöver löv. Jag kommer behöva massor med löv. Kanske inte så jättemycket, men ganska mycket löv. För jag har byggt ett träd som inte är löv på än. Kanske för att det är höst, så vi får sätta dit fake löv. Alltså jag vill ha årstider i Minecraft. Fast det skulle vara jättetråkigt när det skulle snöa hela tiden. Sigge dog när han var AFK. Jag visste inte vart han dog, så jag tweetade till han. Och då var det redan för sent. Eller inte, ja, när han kom tillbaka så var det för sent. Så ja, stackars Sigge. Så här är trädet. Vi kan till och med gå upp och sova faktiskt. Herregud, vilket monster det här. Vi kan till och med gå upp och sova så man kan se trädet lite bättre. Och få bort alla dessa monster, för de är läskiga. Så döm inte mikrofonen än. Jag har fortfarande mycket att pilla med, som sagt. Jag skulle till och med kunna testa att byta mode på hela mikrofonen och se om det gör någon skillnad. Så ja, det finns mycket jag kan göra fortfarande. Så sorry om den inte låter perfekt. Säg gärna om den låter bättre än den förra mikrofonen. Om ni inte gör det, så allvarligt talat så är jag nöjd med den här just nu. Jag är glad att jag i alla fall har äntligen skaffat en ny mikrofon. För den jag hade innan, den glappade hela tiden och den var bara så jobbig, för den fungerade typ aldrig. Det var skitstörande. Ja. Här är trädet i alla fall. Ni kan se ganska lite av det nu antar jag, men yes, jag hoppas ni kan se att det här tar en stund att bygga. Det tar en stund att bygga såna här träd. Så yes. Om vi går hit bort. Ja. Så ja, jag vill i alla fall börja placera ner en massa löv här. Eller inte placera ner, utan fylla den här grejen med massa löv. Och jag tänker lägga i lite ben och sånt här i. Så jag vill göra detta lilla området här typ som ett typ magiskt ställe. Det ska vara ljus i trädet. Det ska vara väldigt ljus träd. Det ska liksom på natten så ska det lysa upp och typ vara väldigt coolt liksom. Man ska kunna se det. Jag vill ha några jack-o'-lanterns här nere för att göra det lite mer Halloween-aktigt. Och antagligen plantera ner en massor med blommor och vilda växter här nere. Antagligen lite buskar också liksom. Så får vi se hur det ser ut. Jag tror, jag är inte helt säker. Nej, det kan man inte. Jag tänkte att typ såna här
vad heter det, blommor skulle poppa fram. Men det gör det inte, så jag tror vi kommer behöva gå och leta efter blommor någon gång snart. Vilket är lite synd, för jag tycker inte om att leta efter blommor. Jag tycker inte om att leta efter någonting, som ni kanske har märkt med dessa kaniner. Jag kan inte hitta dem, och när jag kan hitta dem så dör de. Okej, jag ska börja lägga ner en massa, eller ja, försöka göra en sorts lövgrej här för trädet. Och sen kommer jag tillbaks. Okej, så det ni precis såg var inspelat för ungefär, ja, snart 2 veckor sedan faktiskt. Så, ja, det var ganska länge sedan. Det var precis efter att jag avslutade episod 32. 32 måste det ha varit. Yes. Eftersom att jag fick min nya mikrofon och ville testa den. Och jag tänkte spela in ett episod då. Men det blev inte av. Så ja, jag har jobbat lite granna, lite här och där i dessa 2 veckor då, på livestreamen till exempel. Och ja, igår också, jag var inne i typ 3 timmar igår då, bara typ fopplade runt. Ja, tänkte lämna mina boots förutom, nej, tänkte lämna min armor förutom mina boots. För att jag kommer inte behöva det. Men yes, så jag har gjort ganska mycket. Vi kan börja med trädet som ni kanske, som ni kanske kommer ihåg. Jag kan visa det snart. Så om ni såg min ABBA Rules video med Mons, som var från livestreamen, så kanske ni kommer ihåg att Mons vann. Fast egentligen så vann han faktiskt inte. Jag vann. Och det var typ så här, jag vet inte hur mycket poäng, kanske 5 poängs skillnad mellan oss. Han hade räknat fel, han hade räknat för mycket. Så jag vann, så jag fick alla saker igen. Eller ja, tillbaks dem. Så, han har skrivit här. Emil, nej, här är din vinst, Emil. Förlåt för missförståndet. Ledsen smiley / Mons. Tack Mons. Eller jag menar, det är okej Mons. Och tack för sakerna. Det, alltså jag var riktigt glad för Mons faktiskt, för han har aldrig vunnit en sån. Men det var fett synd att han faktiskt räknade fel. För att, alltså jag var helt okej med att vinna. Så vi kanske faktiskt ger honom alltså i alla fall hälften av det. Jag tycker, inte diamanten, han har massa diamant. Nej, jag tycker behålla det. Han har massor med saker. Har ni sett hans saker? Han har så här mycket fast i guld, eller i diamantblock. Så här mycket diamant fast i block. Så han har tillräckligt mycket diamant. Så jag tänkte vara snäll. Jag vann faktiskt. Jag tänkte vara snäll där, men sen kom jag på att han har mycket saker, den där Monsen. Han är rike man. Men yes, här är trädet. Det är inte riktigt klart än. Jag kommer att jobba på det lite grann precis just nu typ. Ska lämna in lite saker här. Jag känner att vi börjar bli ganska rika på ores i alla fall. Kanske inte på annat. Jag menar, vi har inte så jättemycket iron. Vi har ganska lite iron faktiskt. Så, men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Vi behöver inte så mycket iron just nu i alla fall. Fast det kommer ju en period, eller det kommer ju komma då jag faktiskt kommer behöva typ så här beacons, kanske kommer börja med dem. Så det kanske kommer. Jag vill enchanta faktiskt, så vad ska vi enchanta? Vad behöver vi enchanta? Vad har vi som vi inte har mycket av? Ett svärd. Vi ska enchanta ett svärd. Jag kan ta ifrån. Oops. Okej. Vänta, jag behöver lapis. Just det. Det glömmer jag. Jag borde ta upp lite lapis. Jag tänker ta upp lite lapis i en kista. Sådär. Jag vill göra detta huset lite mer sådär. Liksom som att jag faktiskt använder det lite mer. Här uppe är det väldigt tunt fortfarande. Men så att jag liksom använder lite mer så här, en riktig jävla säng vill jag göra. Så att den inte bara sitter här. Förlåt för att jag svor. Jag vet inte. Men någonting här nere som man liksom kan använda. Förutom det där då. Det där är väldigt coolt. Men ja. Vi får se. Någon gång kanske. Typ en jukebox. Som vi faktiskt använder istället för en typ notebox överallt. Oh well. Vad ska vi ha den då? Bara ha den där liksom. Ja, det blir bra. Jag har alltid funderat på att göra en vind här också. Men vad ska vi ha där uppe som vi inte kan ha här? Jag vet inte. Okej.
3 stycken såna. Och så där. Sharpness 3 bara. Really? Really? Unbreaking 3. Men vad uselt. Ah, ja. Så går det eller antar jag. Då ja, det var dålig enchantment, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Han gav mig ett ägg också. Fint ägg. Oj då. Okej. Okay. Kan lägga av oss lite saker. För att inte vara full av skräp. Upps, det där är inte en träkista. Här är träkista. Så där, så ni ser att jag har lite trä på mig. Jag ska visa vad jag har gjort senare. Och yes, pumpkin pie. Om ni inte såg på streamen så klarar jag inte av alla 24 timmar. Jag streamade i 17 timmar. Efter det så blev det väldigt, väldigt segt. Så det var bättre att jag slutade än att jag sitter där och typ knappt kan hålla mig vaken längre. Och sen var det väldigt jobbigt också. Jag mådde inte riktigt bra, så yes, det var vad som hände. Sorry om jag gjorde er besvikna. Men de första 12 timmarna var riktigt bra. Så jag hoppas ni tyckte om det ni såg i alla fall. Okej, okay, jag behöver. Vi har typ inga löv. Löv. Har vi, oopsies. Har vi ens, slutar det regna nu? Nice. Okej, okay, the bone meal. Jag kan gå och hugga lite trä och shear. Det inget behöver göra nu. Okej. Okay. Så. Trädet är inte riktigt klart. Jag har nästan ju klart det. Som ni kan se här. Så jag tycker det ser bra ut. Allt jag gjorde var bara typ hoppa. Oh wow, det flyger ett björkträd där bakom. Men allt jag gjorde var typ att bara liksom springa runt och försöka lägga ut så mycket löv som möjligt. Utan att det skulle se fult ut. Så ja, och det hänger ner lite löv också. Det är typ, jag är inte bra på att göra träd som ser bra ut utan att det hänger ner löv. Så ja, det fick hänga ner lite löv. Annars ser det typ bara väldigt konstigt ut, känner jag. Och det här är verkligen, det här är nog antagligen väldigt, väldigt högt också. Ja, jag vill bara ha lite granna för att jag vill göra en liten ändring här borta. Plocka upp allting också. Det borde vara mer än tillräckligt. Så här kan ni se den från alla håll. Yes. Jag känner att det kanske är lite för mycket saker som hänger ner. Typ här skulle vi kanske kunna ta bort. Och kanske typ den. Och den. Kom igen. Typ så kanske. Vad är det för monster jag har? Bort med dig. Kan hugga ner det här också. Det här borde inte vara här. Oh, jag har massa bone meal här. Okej. Okay. Här borta så sticker det ut väldigt mycket. Jag gjorde en lång branch här. Så här känner jag att vi måste göra någonting. För det ser lite konstigt ut. I alla fall från båten ser det konstigt ut. Så kanske att vi... Någonting sånt där kanske. Hoppas inte det blev för mycket nu. Jag tycker det är ganska bra. En sak som lite stör mig är att just den sidan av trädet är mycket större än den andra sidan. Men alltså vissa träd bara blir så antar jag. Ja, det kan man med bortförklaring.
Om folk frågar. Liksom, det ser ganska konstigt ut här. Man skulle nog kunna plocka av ganska stor del där. Men den kan inte vara perfekt. Och min katt vill verkligen ut just nu. Hon sitter och slår på dörren med miau! Hon, fast hon miauar inte för att hon är lite galen. Är det en zombie i mitt träd? Hörde ni min katt där? Vart är den här zombien? Jag borde släppa ut katten i alla fall så... Jag kommer strax tillbaks. Vart tog min dirtbit vägen där? Jag är tillbaks. Herregud, vilken jobbig katt! Nej, jag ska. Det är okej. Hon är söt. Okej, vi kan göra sådär. Yes. Jag vill också, alltså jag vet inte om jag vill göra ett sätt att komma upp i trädet. För att, vad ska jag ha där uppe? Det är svårt att liksom göra liksom hål i detta trädet för att det är så... Det är så mycket liksom träd överallt, alltså, ja, logs överallt och löv och sånt som liksom gör så att det inte ser ihålet ut. För jag vill inte att det ska se ihålet ut. Men ja, I don't know. Jag har lite pumpkins eller jack-o'-lanterns här lite här och där. Bara för att det ska lysa på natten. Och det blir natt snart så vi kan titta på hur det faktiskt ser ut. Vi skulle faktiskt kunna lägga i lite mer saker som lyser i den. För jag tror inte det lyser tillräckligt mycket. Jag tror det kan lysa mycket, mycket mer. Så det är alltid bra. Lyse är bra. Speciellt i träd. För det ser bra ut. Så... Ja. Fast jack-o'-lanterns ser man så tydligt. Det gör man med allting förutom typ en torch. Har jag ens några? Jag har en pumpkin här. Vart fick jag alla jack-o'-lanterns ifrån då? Det kan jag göra några glowstone. Glowstones block. Ja, vi kan använda torches förresten antar jag. Vi kommer inte behöva... Jag vet inte varför vi inte använder torches alls. Det är nästan lättare och bättre. Hoppas ni hade en bra Halloween också. Jag gjorde inget speciellt på min Halloween. Tittade CS, det var allt. Medan väldigt många hade skoj på GameX/Comic-Con. Vilket jag nu i efterhand verkligen ångrar att jag inte gick på. Alltså, påminn mig när det är såna här saker att jag måste gå. I alla fall, alltså jag vet inte. Jag vill verkligen gå nu i efterhand. Man ser den ganska tydligt va? Det gör man med jack-o'-lantern där med. Okej. Ja, nu i efterhand verkligen... Ångrar jag mig att jag inte gick. Men är det ändå liksom, det kostar mycket med hotell och allting liksom tar tid och jag måste förbereda videor och det är fortfarande svårt alltså. Sådär. Glöm inte att gilla videon heller. Det hjälper massor. Jag känner att jag har typ glömt att göra videor ibland. Alltså jag har typ hoppat över vissa dagar. Nu har jag varit ganska bra med det, just det här liksom, just det ämnet med att hoppa över videor eller hoppa över dagar. Men det känns som att förr i tiden så fick jag mycket mer support på dessa videor och speciellt på Life in the Woods och sånt liksom. Jag fick mycket support på det. Men jag känner inte att jag får lika mycket numera och jag vet inte om det är för att jag gör sämre videor eller om ni bara inte tycker om det lika mycket. Jag vet inte. Vi behöver mer ljus här. That's for sure. Någonting här uppe. Men ja, ni får gärna gilla den om ni faktiskt tycker om TGQ. Dessa videor tar väldigt lång tid att göra. Så det är alltid bra när ni visar att ni tycker om det. Jag vill döda den där zombien så mycket gärna. Mycket gärna. Nice. Vi skulle kunna lägga någon... Alltså här uppe, fast där har det redan varit. Vi kan lägga en där. Stänga in det lite mer. Nej, det kan vi inte alls göra där. Det är dumt. Okej, där eller? Men vänta lite nu.
Vi gör den där. Eller? Där gör vi den. Och så lägger vi en... där också. Sen stänger vi in det här. Åh, vi har inga mer. Vi har inga mer. Åh, nej. Vänta, och det där var en... där. Right, okej. Okay. Vi har inga mer löv nu, så... eller vänta, har vi lite löv här? Ingenting. Ah, ja. Vi får se hur detta blir. Nu har jag börjat spanna monster också. Massor av monster. Okej, okay, ja, det lyser mycket mer i alla fall. Och jag kan inte se... jag kan se att det lyser liksom i små springor. Men det är nog lugnt. Det är inte hela världen. Men ja, se vad ni tycker om trädet i alla fall. Ja, jag tycker om det. I like it. Så har vi i alla fall någonting där. Säg gärna vad vi liksom ska göra här nere vid trädet. Någonting ni skrev i förra videon var just att... eller var just vad vi skulle göra med raketrolf här borta. Vi borde gå och sova. Så, jag har bestämt vad jag ska göra. Och det var väldigt många som tummade upp just den kommentaren. Eller de kommentarerna som gav förslag på det. Just sa att han borde vara kapten för båten, vilket jag tycker är perfekt. Och jag tror att jag kan göra det utan att spränga upp båten. För det är ju väldigt viktigt att inte spränga upp den. För ni som inte vet så är det en charge creeper. Alltså så har den varit eller blivit träffad av blixten, vilket är lika rare som att en gris blir en pigman. Och jag är ganska säker på att alla vet hur rare det är. Så det är ganska rare, helt enkelt. Så yes, det är en väldigt speciell snubbe. Och Raketrolf, är inte det ett perfekt namn för en pirat, eller? Right? En pirat som heter Raketrolf. Han har en name tag som är Raketrolf. Ah, ja. Så planen är att vi ska köra upp honom här. Vi ska... ja. Au. What? Vad var det som pös till? Ja. Vi ska dra honom hit bort i en minecart. Över hit bort. Jag ska ta en enderpearl. Vi kan komma in här bak. Jag har förberett ett rum. Och jag är riktigt nöjd över detta rummet faktiskt. Och jag tror att jag har en ganska bra idé om vad jag vill göra med resten av båten efter detta. Okej, okay, så här borta. Detta är någonting vi gjorde mestadels av i livestreamen. Badam, badabadabam. Okej, det var en ganska onödig introduktion. Men yes, det här tycker jag ser väldigt coolt ut. Vi har en röd matta, vilket betyder ju att det är liksom... det är ganska rikt. Och så ett stort rum. Och här kommer han sitta på en minecart. Och man borde inte se minecarten så mycket. Men lite grann. Men jag kan inte göra någonting åt det. Jag skulle kunna typ använda en såhär fence, en fence post och att leasha honom. Eller nej, det går inte med hostile mobs. Nej, det går inte. Så att i Minecraft kan man sitta här helt enkelt och vara cool. Jag önskar man kunde typ lägga på hattar eller någonting på dem. Och att det fanns mer hattar. Det skulle vara jättekult. Typ en pirathatt liksom. Det är, ja... sådana där coola som alla pirater har. Så ja. Det är planen. Och jag använder såna här sea lanterns här. Och istället för att lägga trapdoors på den, vilket inte gick, så lade de där så det ser ut liksom som... jag vet inte hur det ska se ut. Men det ser väldigt mycket bättre ut, tycker jag, med dem än utan. Det är bara jag tycker jag, i alla fall. Så jag kommer ha det så här. För att det tycker jag om. Och här är det fence posts. Jag hade världens problem att faktiskt göra dessa nya fence posts. Så man kan göra massa olika nu. Man kan göra... behöver göra mer sticks. Så jag är inte med att det är olika sticks att göra. Det är just att man måste använda... gör så här då. Så 4 stycken wooden planks, alltså en log och 2 sticks blir 3 fences, vilket jag är ganska säker på är dyrare än förut.
Jag är inte helt säker, men det känns dyrare. Och det blir då birch fence. Och sen har vi oak fence, sluta. Och så vidare och så vidare. I alla olika träformer. Vilket är coolt. Fett coolt. Yes. Okej, jag ska pausa här. Jag ska börja få med honom in hit. Jag ska göra en hel railroad. Och sen ska vi försöka få in honom utan att spränga upp oss och allt annat. Jag kommer vara väldigt försiktig med det här, så att jag inte spränger upp någonting. För det skulle vara ett katastrof. Så ja, men jag ska visa det. Så jag ska börja göra klart railroaden helt enkelt. Eller ja, börja göra den också. Så ja, vi kommer strax tillbaks. Okej, så frågan är ju hur man ska göra så att jag lätt kan gå in här sen när det är en creeper här som kan springa upp hela båten, inte riktigt hela båten, men åtminstone en stor del här runt omkring, för att det är en charge creeper, så den spränger ju mer än en vanlig. Alltså jag vet inte riktigt hur jag ska göra så att den inte, så att det är lätt att ta bort det. Vi skulle kunna gå upp i luften med det. Se om det fungerar. Typ så här. Och sen kan vi nog ta bort det liksom. Om vi gör så där också. Vi borde kunna ta bort det på något sätt och sen bara ramla ner där. Ska vi testa det då? Vi gör det så lite som möjligt, så det blir så lite problem som möjligt senare. Det fungerar inte. Sådär. Yes, jag hoppas att detta, att det faktiskt landar där nu då. Om den inte gör det så blir det ju problem. Och jag antar att vi kan gå upp här sen och ta bort det mesta härifrån. Ja, det borde du kunna göra. Vi kan låta det spana sen antar jag. Du behöver inte riktigt ta upp det. Upp, Teamspeak. Whoopsies. Jag har inte stängt ner Teamspeak. Jag har bara mutat det. Men ändå så låter det. Ah, ja. Okej, okay, detta borde vara trevligt. Ursäkta mig. Har lite hosthals. Jag lägger tre här till. Okej. Okay. Ursäkta mig igen. Okej, okay, vi ska se här då om vi kan få det här att fungera utan att spränga upp någonting och utan att dö eller någonting sånt. Hur ska jag? Hur i hela världen? Okej, så vänta, vad jag borde kunna göra är att sätta en lever där. Okej. Och nu, boom. Stå inte i vägen. Okej, bra. Okej, den åker. Den fortsätter åka. Det är ingenting i vägen nu, hoppas jag. Om det är någonting i vägen så kommer den typ åka tillbaks och kanske... Din jävel! Okej. Okay. Så då är frågan. Kan jag gå och hämta en pilbåge? Jag behöver en pilbåge och jag behöver en till minecart. Det här är Teamspeak igen. Jag hoppas inte ni hörde allt för mycket. Och min hals blir bara värre och värre. Vad är det här? Okej. Okay. Okej, det här blir lite mer komplicerat nu. inte så det skulle vara, men... Okej, okay, pilbåge. Vi behöver bara skjuta ihjäl det där fåret, om den inte har redan flyttat på sig. Och sen behöver vi... minecart och lite sten. Oops. Och lite kol. Det här borde kunna bara knuffa vidare den tills den kommer på en... Eller shit! Oh.
Undrar om det här kommer fungera ändå. Vi måste ta ner kolvagnen så snabbt vi kan, tror jag. Annars är det inte bra. För att om kolvagnen typ ramlar på den där så skulle inte det vara bra. Okej, okay, du är död. Skjuter ihjäl dig med. Du också där. De droppar ju lammkött nu också. Eller ja. Bärkött. Nej, åk inte iväg. Okej, bra. Vi har det. Nu har vi det här. Nu tycker jag att den borde ta sig hela vägen bort. Snälla, fortsätt. Okej, bra. Och den landar. Right? Oh my god. Hej, hej. Sitter du fast där nu? Ja, det verkar så den har... Jag tror det, i alla fall. Wow, det där var... Det var väldigt läskigt. Jag kanske borde faktiskt... Ifall någon idiot kommer in i min båt någon gång och är typ lite förhastad och tänker sig inte riktigt för. Okej. Kan bara göra sådär liksom. Så att ingen kan springa in här och bara... vi kan sätta en sign här också som säger att det här är Kapten Raketrolf. Kapten Raketrolf. Amazing. Okej. Okay. Så då har vi en kapten för båten. Nu är frågan vad vi vill göra med resten av båten. Vill vi ha en liksom ett fängelse eller typ ett stort disco eller... Jag vet inte. Vad vill vi göra? Och jag kom på nu att den här grejen, om den sprängs så kommer den inte förstöra någonting. Men det är ändå liksom, han är speciell. Det är liksom Raketrolf, han är speciell. Så... Yes. Ja, i alla fall, tack för att du tittade på den här videon. I nästa episod kommer vi antagligen... kommer antagligen börja jobba där borta på det nya stället. Men vi får se vad jag känner för. Vi kanske till och med gör någonting mer här på båten. Som att vi ändå har varit här nu en liten stund. Det är ju mycket saker vi har här. Gilla gärna videon, det hjälper massor. Så ses vi i nästa video. Hej då.